So, Hohensteller. Och idag kör vi dynga. Dynga, jag ska fylla två containrar här som ska till en kolonilott. Så det blir... Jag tar en nu på förmiddagen och sen ska jag iväg och rensa buskar längs med 55an där vi höll på igår. Och ja, och sen så tar jag ett lass i eftermiddag, tror jag, eller ikväll. The train just left this town while I'm slowly heading back to my apartment. I'm not asking for your thoughts, I'm just thinking out loud in the darkness. There's no point. Ja, jag måste be lite om ursäkt, för de som har följt kanalen ett tag, ni känner väl till att jag brukar göra lite bättre videor, alltså att jag försöker fånga lite olika vinklar och så när jag kör, och jag vill gärna det. För 2 år sedan blev det ju fantastiska filmer när jag till och med hade drönaren och allt och kunde hålla på, men alltså ska det bli video, jag har inte tid just nu. Jag ska försöka så gott det går att liksom kunna filma så att det blir intressant. Men nu börjar ju mycket av arbetet som, och så, den arbetsintensiva liksom tiden på året. Ibland kanske jag kommer ha tid att kunna filma lite från olika vinklar när jag kör och göra lite snyggt och så. Men om ni tycker att kvaliteten har blivit lite sämre på senaste tid, så är det därför att... Jag har inte tid att hoppa in och ut hela tiden och sätta upp kameran på olika ställen och filma. För de av er som har hållit på med YouTube själva, ni vet att det tar 3 gånger så lång tid att säga eller göra något när man ska filma sig själv än att bara göra det. Så ja, hoppas ni har förståelse för det. Ja, tack. Men den här kommer definitivt ruttna ur, liksom 2 skruvar där. Då ska de lägga den här istället? Ja, eller... Ja, eller... fästa det på något bättre sätt. För här, efter 5 år, då har det, även om det här är impregnerat, den här kommer ruttna. Ja. Och då har den inget att fästa i. Jo, det där är det. Den har tagits runt. Ja, precis. Och så har de ju tagit från 2 sidor här. Och, ja. Så här borde man ju göra alla skarvar egentligen. Ja. Så det här är en ny cykel- och gångväg som de håller på att göra. Eller som de har gjort rakt igenom en av våra hagar. Så de har ju gjort anspråk på typ den här delen. Jag tror vår hage gick härifrån och bort ditåt. Så har de, ja, ska asfaltera här. Jag har gått en stängselsyn här med entreprenören och kommunen. För att se om de har stängslat rätt. Och vissa ställen såg lite inte så bra ut. Men det ser fint ut. Fint med ett nytt stängsel. Så jag tänkte jag visar er bara en grej här som de missade att göra. De här grindarna måste ju vara självstängande. För annars så lämnar de folk de öppna. Och då är det bara för djuren att gå in. Så... Stropp, kätting, spännband, LGF-skylt. Har vi allt nu? Jag tror det. Pallgafflar, långgafflar. Ja, jag tror vi kan försöka göra ett försök och
Hämta den här plåtsilon nu. Är det något mer? Jag tror det är allt. Vi kör och ser hur det går. Så där har vi den. Och där har vi den. Den kommer sticka ut en bra bit utanför här, men det, jag har ju med LGF-skylten, så det borde ju kunna gå. Och bredden, den klarar vi här. Det är 1,5 meter på den där, tror jag. Så, ja. Allt är lika pirrigt. Vi ser hur vi löser det här då. Men jag tror, om jag tar långgafflarna, sätter på dem och sen försöker jag antingen, för den står på 2 plankor, så om jag kan få under dem, försöka hitta någon slags mittpunkt, testa lite och så se, kan jag lyfta upp hela med långgafflarna och bara liksom vända lite och sätta ner den där. Det vore ju det bästa det. Men vi får se. Okej. Jag tror jag har hittat någon slags mitt här. Jag provar att backa lite. Ingen aning här. Oj. Det är träd och skit i vägen. Nej, jag skulle nog... Det kommer vara lite mer åt det hållet. Okej, okay, så. Nu smyger vi. Så jäkla smygande alltså. Så det bara... Ja. Vi har spännband här. Åh gud, vad är det man har gett sig ut på? Kommer det här en tolla? Ja, Vi testar lite grann, försiktigt. Vi måste ju gå över. Där. Smyga lite. Sen har vi där. Okej, då testar vi igen. Komma lite mer rakt på liksom. Där. Och hej! Alltså, nu ska vi backa lite. Ska se om den är något så där hyfsat i mitten. Här får vi vara lite försiktig med, hyfsat. Ja, men okej. Okay. Om vi bara sätter ner den nu, vad händer då? Nu har jag ju upptäckt att den är ju baktung. Jag tror att... Ja, spännbanden får verkligen... Nu ska vi se här. Okej, okay. Jag må vara knäpp, hörni. Jag vet inte om det här är ett dåligt beslut eller inte, men jag ska försöka få hem den här. Visst, det här är järn och det där är plåt, så det är klart den här delen är lite tyngre. Om jag sätter ner den nu, jag har fäst här med spännband, där två. Sätter jag ner den här nu och den ändå håller jämn vikt här, så... Kanske det går. Mm. Nu ska vi prova. Aj, aj, aj. Okej, då sänker vi lite. Oda. Min gud. All right. Aj, du ser. Nu ska vi se här. Det kanske bara var att den drog den lite där bort här. För nu är den ju helt fri. Ja, ni ser.
Det här går nog bra. För det viktiga här, det är att hitchkroken inte ramlar av. Om det blir att den åker upp, punka punka. Och här har ju jag, om den här är fullt tryck upp. Kolla, det största glappet som är emellan här, det är min tumme. Så, på den här bredden, den här är bredare än tummen. Det ser vi. Nu är den här lite nernött, men ja. Ja, vi får se. Vi testar och kör lite. Vi kopplar vi flera spännband och sen kopplar på så får vi se. Jäklar. Ja. Nu måste jag koncentrera mig. Ja. Fortsättning följer. Så, LGF-skylt. Check. Det är himla jäkla. Kör jag lugnt och försiktigt. Så, kanske det går. Ja. Jag körde en liten extra. Jag tog en setting runt där. Sitter och sen krokar vi fast den här. Så skulle något hända med den här så har vi hängslen och livrem. Eller vad säger man? Hängslen och ja, livrem. Tja. Så jag känner mig lite mer avslappnad nu. Början av resan är ju alltid värst. För då vet man liksom inte riktigt hur lasset beter sig. Men jag har kommit hit. Nu är det nedförsbacke hela vägen hem nästan i princip. Men jag tror det här går bra. Peppar, peppar. Men ja, jag skulle ljuga om jag inte erkände att tungan rätt i mun. Och man är helt spänd när man kör så här. Det är så mycket mer att tänka på. När man är lång och lite... Ja, när man har ett sånt här ekipage. Kom igen! Ja, kommer ni och välkomnar! Hej på er! Ja, ni undrar vad vi har för ekipage med här, va? Ja, så det är söndag kväll och ja, det var några dagar sedan vi fick hem den här. I fredags tror jag det var, men nu har den hittat hit och vad gött, riktigt härligt. Så det är lite att pyssla med på den här, jag måste gå igenom den lite grann. Jag vet inte riktigt vad som behöver införskaffas, men jag för mig något slags blåsrör måste jag ju ha som leder upp till. Dit och sen så var det ju en liten grej här som ni ser, ett litet hål eller något. Det måste vi fixa. Men nu är den här, så nu tänker jag försöka hitta en bra plats till den här på gården. Och ja, så att det är lätt att fylla den och så att den inte är för långt bort. För att själv fylla eller tömma snarare. Men imorgon börjar en ny vecka och hoppas du får en bra vecka. Ja, haft en bra helg och allt. Så och tack för att du har tittat. Så ses vi i nästa video. Ha en trevlig kväll och bra början på veckan. Så ses vi. Hej då!